Jag ska berätta för er om lite otrevliga metaller. Kadmium är ett sånt ämne. Kadmium det förekommer i smycken. Det kan förekomma i pigment, gamla pigment. Förr använde man kadmium för att göra röda, orangea och gula pigment. Det användes också som stabilisator i plast tidigare. Kadmium det är inget vidare trevligt ämne. Dels så påverkar det njurarnas funktion och dels kan det ge benskörhet. Men faktiskt kan kadmium också ge cancer. Bly det är ett annat sånt här otrevligt ämne. Bly kan förekomma i nycklar till exempel eller i olika smycken, metalliska saker. Det kan också förekomma i, som pigment i färg. Och det kan förekomma i elektronik, i lödningar, i leksaker. Det kan faktiskt också förekomma som stabilisator i plast. Bly, det är otrevligt för att det påverkar nervsystemet och hjärnans funktion och barn är extra känsliga för det. Ytterligare ett sånt här otrevligt ämne är kvicksilver. Kvicksilver, det har mycket mindre användning idag än tidigare, men det förekommer fortfarande i såna här lågenergilampor eller lysrör. Det gör att lysrör och lågenergilampor måste man vara extra försiktig med om de går sönder. Då kommer det här kvicksilvret ut. Kvicksilver det är också ett sånt ämne som påverkar nervsystemet. Nickel. Nickel kan finnas i metallnycklar, i smycken, också i dragkedjor och knappar. Nickel är inte heller något vidare trevligt ämne, men det är framförallt för att det är väldigt allergiframkallande. Det är många som får allergiska reaktioner av nickel.